Här kommer uppdateringen för SP500 och det är den 2 mars. Mm, det blir 0,51% upp. Jag har MA50 här och MA100. Så vi touchar av det i torsdag, så nu fick lite bounce därifrån kan man säga på fredag nu då. Mm. Kollar man lite så kan man säga att det är som en liten zon som går upp och kan man säga att det går ner och får stöd då. Så får vi stöd här och vidare uppåt. Ja, det får vi se. Det är ingen som vet exakt vart vi ska. Det är vi som håller på med Yieldwave, det är ju att vi sitter ju bara och gissar och chansar. Så yes. Men i alla fall, det vänder ju upp. Om vi kollar in lite med i line charts nu då. Så vänder jag upp där. Visst, halkan är fortfarande röd. Men om vi skulle vilja, alltså, ja, om det blir grönt måndag, tisdag, onsdag, sånt som vänder upp, så får vi ju in högfaran där då. Vi har gått upp och gjort en högre, så lägre, högre, gjort en lägre igen då. Så är det kort. Så är ju lite negativt nu då. Vi sjönk till datum 1. Kikar man lite neråt så här, så har vi ju som exempel här nu då, 1 mars. Så det är ju ett år emellan det datumet. Sen ska vi ha för mig 1 september och sen är det 2 juni och så 5 mer andra. 1 december där. Jag kollar på perioden, men ja, skitsamma. Första december, det är lite reaktion runt där då, slutet av månaden. Första där också. Vi har ju en topp där 26 januari, en lägre med datum 26 nu då. Det som jag nämner ibland, när det stiger inför datum eller faller inför datum, så kan det bli en reaktion. Så får man se lite var det tar vägen. Det här är ju sån här klassisk säljsignal med en månad emellan. Men det finns inget som är 100. Vi får se var det tar vägen nu i veckan och sånt. Det är lite intressant nu med Trumps påstånd om att höja, om det är moms på järn och sånt och aluminium. Får vi se lite vad som händer där. Kikar vi in i 10 minuten. Så pratar jag om att vi har 1, 2, 3, 4, 5. Så är det klart. Så frågan är om det här är ett stort A, B, C nu istället. Jag har ju tagit 3, 4 och troligen vidare uppåt nu då. Man är vänder på uppåt nu då och går över den toppen. Då har vi 1, 2 och 3. Då kommer vi in i våg 3. Då. Ja, våg 3 är ju väldigt stark och fint som man ser här där av väg. Så, ett scenario med är ju att Trump, nu har jag inte läst så mycket om det, men att de som skriver papper om det i veckan, och det kanske blir så att det blir säkert någon rustning om det. Och att det går inte, eller de flyttar fram det, eller att det inte går igenom. Så blir det väldigt positivt, så han drar iväg bara för det. Det är sånt som jag har i tanken. Men vi får se. Sen är det ju lite om det här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vågor ner. Så jag tror vi har en lite kortare ett A, B, C nu då. Så
Fibbar lite därifrån till dit. Sen kör jag därifrån och dit nu då. Här kan man se det är lite alltså två fibnivåer ihop. Det är något som jag tänker på om det skulle gå upp dit och blir någon typ av reaktion då. Men det kanske vänder ner dit nu då. Man får ha lite nu i tanke också. Det här kan vara också en bear flag att gå ner. Det blir som en flagga nu då. Och så blir det vidare neråt då. Om vi kikar ner. Så. 141 punkter. Och upp så. Nästan 50 punkter. Därifrån och dit. 225. Så kan man också räkna att man exempel så 176. Jag sitter och tänker lite här. Det är mycket cykler och sånt som kan komma in. Att det ja, som jag har pratat lite också om att det räknar ju 30, 60, 90, 120 och så vidare uppåt. Så finns det ju ja, 40 cykeln och 45 cykeln och ta bort den så dit. Vad mer jag tänkte på. Jag kan kika in lite i 5 minuter. Här kan vi kika lite med det jag pratade lite om i som gjorde med Omax 30 att kan man säga så länge han är under MA 55 utan så är det ju negativt. Men här jag börjar jag vända på uppåt så det kan ju vara en vändning på gång här. Men jag ser ju det här som mer som en bear flag. Så kikar man lite här nu då, så börjar det komma alltså det är ju man får tänka det som en zon här kan man säga om vi tar ja, vi kör lite grovt där kan vi göra. Alltså det har ju gått upp där lite alltså det choppet kan man säga har gått ner visst ner här men här lite spikar ner gått ner här tar sig av gått ner, gått upp, ner och sen är vi i den här zonen då. Kan jag tänka mig att det finns något motstånd här. Också ser man lite här. Det känns som här, det här är ju inte så mycket motstånd kan man säga utan det är när det börjar och sen hoppar runt. Så man kan säga att det här, från det här stället uppåt så är det ju mer motstånd och sånt än det här exempel. Ja. Jag har inte så mycket att säga. Det är bara att vänta och se vart det tar vägen. Det finns ingen som vet exakt som man får. Ja, det är bara att se vad som händer så. Yes. Ja, men jättebra. Vi hör så. Ha det så bra. Hejs och hejs.